Det är svårt att se det. Hej krumelure! Välkomna till en tatueringsvideo. Nu står jag här på tågstationen i Sölvesborg. Och jag ska ta tåget till Karlshamn den här gången. Och tatuera mig hos en tjej som heter Ida Mobida. Tattoo. Så att det blir spännande. Första gången som någon av oss tatuerar där. Jag har tid klockan 11. Har jag tid? Och ni ska få hänga med. Inte jag. Nej. Jag måste jobba. Ja. Nästa station. Karlshamn. Karlshamn. Som jag fattade så ska jag ligga ner dit. Här ligger det då. Här ligger det. Min kompis skulle ha en syster till vår livande syster. Det var en tid kvar. Så jag var ganska... Alltså det hade vi funderat på det var inte så att vi hade väntat på henne sen vi föddes. Liksom, så många gör. Det är en teckning av alla. Ja. Nu ska vi sätta den. Ofta så brukar man ju sätta efter neutralt läge, som när man bara står och sattnar av. Men om du vill att den ska sitta, det beror på om du vill att den ska sitta centrerat efter när du har den så, eller om du vill att den ska sitta rakt framifrån när du slappnar av. Jag tänker att det är ganska centrerat när man har den fram så kanske. Vi provar så vi ser hur det känns här. Så jag tror det bästa är att man har det kanske mer. Du kan kolla i spegeln för att se hur det känns.
Storleken känns bra så, eller? Ja, tycker jag.